här utspringet som är här, där eleverna faktiskt får sitt utspring, de får sin valda låt, men sen också att man får vara tillsammans med sin klass och sina lärare. Jag tycker att Ova har löst det här på ett jättebra sätt. Det är lite svårt att liksom komma i den här studentkänslan liksom, när man bara sitter hemma så många månader, men idag tycker jag ändå stämningen är bra och slutändan så känns det ändå bra. Även om det är mycket som inställt så är det ju fortfarande mycket som är kvar. Vi träffades klassen i morse innan vi kom till skolan och vi är fortfarande här och vi ska ha något sorts utspring och sen lite mindre mottagning hemma liksom, så att det blir ändå student. För vi har tagit studenten, för fan vad vi är bra.